Är det någon som vet var jag kan ta tåget till Varanasi? Victoria-terminalen. Följ med mig, jag är på väg dit nu. Adjö, min rosa vän. Kom nu, annars missar du tåget. Det var en redig hög med dynga. Människorna i den här byn använder mina grenar till att borsta tänderna med. Det borde också du göra. Det här är inte min stil, sörru. Sorry. Hur långt är det till Varanasi härifrån? Ta väl en dag med tåg. Hur långt är det till tåget då? En timmes bussresa. Och hur långt är det till busshållplatsen? En halvtimmes promenad kanske. Kan du visa hur man kommer dit? Vi måste hjälpa till med middagen. Mannen som väver tyg ska resa till Varanasi ikväll. Han säljer sina varor där. Påminner mig om när jag var liten. Ris gör dig vis. Hej, jag heter Ramunda. Det är ett annat namn på Durga, krigargudinnan. Min pappa väver tyger och min mamma färgar dem. Vi bor där borta. Vi ses sen. Välkommen. Visste du att i Indien är rosa välkomnandets färg? En rosa panter. Känn dig mycket välkommen. Ja, man tackar. Mycket att göra. Har inte ens tid för lunch. Ligger efter med arbetet. Ursäkta mina arma tarmar. Det beror på min tomma mage. Mycket att göra. Tillhör du huset? Skojar du? Jag får röra mig som jag vill. Jag vet inte var du kommer ifrån. Men om du tror att jag är någon slags slaktboskap så tror du fel. Kor är heliga här. Och då menar jag heliga. Jag gör som jag vill, går vad jag vill och äter vad jag vill. Det låter ju som om du har det bra. Ja, varför inte? Det är jag som ordnar dud. Dud är faktiskt väldigt viktigt. Det tvivlar jag inte alls på. Du panten, jag blev plötsligt torr som fnösk i halsen. Ge mig något att dricka, vet jag, snälla. Ursäkta. Mycket att göra. Nej, tack. Tack, det var snällt. Om jag kan göra något för dig någon gång så säg bara till. Kommer du ihåg att du lovade att göra mig en tjänst? Säg till bara, sa du. Självklart, du fick tyst på min knorrande mage. Och det är jag glad för. Vad kan jag göra för dig? Kan du ge mig en liten kruka? Åh, en kruka? En liten kruka, förlåt. Oh.
tack snälla. Jag höll på att törsta ihjäl. Mamma, mamma ko. Ja, raring. Vi behöver lite mjölk till kvällsmaten. Ja, visst, min skatt. Skulle du vilja mjölka, mamma? Jag vet inte. Mjölka kon. Jag ska. Jag har inte hela dagen på mig. Min vän, så här mycket mjölk har vi inte fått från mamma ko på flera veckor. Vill du inte äta middag med oss? Tack! Gärna! Jag är lite sen med maten. Tror du kan hjälpa mig? Med vad då? Jag skulle behöva vatten, ris och så lite kryddor till min spis. Ja, men det rimmar ju. Ja, visst. Då minns man lättare. Tack. Nu fattas det bara vatten och kryddor. Sen blir det bra. Ja, panten. Får jag besvära dig om en kruka till? Ja, men det blir den sista. Sen är det stopp. Man måste ju leva, förstår du? Nu fattas det bara kryddor, curry. Kryddor, ris och vatten gör curryn fin som katten. Det är varmt, så vi äter ute. Ät nu. Ska vi inte... Nej, vi äter först. Sen är det mamma och Chamunda. Sen är det min frustur. Men varför då? Männen behöver mest styrka. Vi måste vara friska och starka. Sedan måste modern och den ogifta dottern få mat. Vi kan ju inte ha en ogift dotter som är sjuk och svag. Hur ska vi då kunna hitta en make till henne? Sedan kan min svärdotter få äta. Hon har ju redan en make. Ni har visst lite annorlunda seder här. Ja, på många sätt. Vad skulle jag skriva i annonsen i Hindi Stand Times om Chamunda om hon vore sjuk? Magert sjukligt barn med en otäck hosta söker make. Hur många tror du skulle svara då? Du, är du kompis med de små flickorna som bor på andra sidan vägen? Har ni haft dem här på middag någon gång? De kan inte komma på middag. De får för sin mamma, men deras pappa säger nej. De är braminer. Braminer? Deras pappa är präst. Braminerna tillhör en högre kast. Kast? Du skulle inte kunna förklara kastsystemet för mig med en enkel lyrisk sång som jag kan digga till?